Tjena, idag är jag hemma på grund av jag är lite förkyld. Igår jag tagit coronatest och idag jag blev positiv. Det betyder att jag fick corona. Jag vet inte vad jag ska säga, men jag blev överraskad och alltså tråkigt jag fick den. Det är kanske på grund av vädret och alltså det fanns alltså det. Jag vet inte vad jag ska säga, men det påverkat överallt. Det fanns symptomer och ja, överallt alltså det, men jag hoppas jag mår bättre typ några dagar eller veckor, men vi får se hur det blev.